northwest. Han är klagen av dagens saken är att jag vill greppa tag och slita av den raka vägen hem och bara linda av what the god. Bara linda av what the god, what the god. Han är klagen av dagens saken är att jag vill greppa tag och slita av den raka vägen hem och bara linda av what the god. Bara linda av what the god. Hon har sig upp som 40 meter kjol. Tyget väger lika mycket, hon är oblyg. Håret är bosatt och varje finger här är ring. Under 40 kilo tyg under ställen. Sangen spring. Sidan tråden genom tusen fransar hänger. Han är ingen uppratt.